Den här genomgången handlar om populationens storlek som du kan läsa mer om i biologiboken på sidan 150-152. På bilden så ser du en del av en population med kungspingviner på Antarktis. Vad är det då som avgör hur stor den här populationen är? Ja, det är dels förhållandet mellan antalet födda individer, nativiteten i populationen, och antalet döda individer, som man kan kalla för mortaliteten. Det är inte antalet födda i sig som är viktigt utan förhållandet. Alltså om det föds 100 individer under ett år men samtidigt dör 80, ja då ökar ju populationen med 20 individer. På samma sätt så påverkar det hur många som flyttar in i populationen, alltså immigrationen, och hur många som flyttar ut ur populationen, emigrationen. Flyttar det in 20 men det flyttar ut 30, ja då har ju hela populationen minskat med 10 individer. Vad är det då som påverkar hur många som föds och hur många som dör i en population? Ja, det är framförallt tillgången på föda. Även andra faktorer som hur många rovdjur som finns, det påverkar också. Men framförallt tillgången på föda, det är det som sätter gränsen för hur många som föds och dör. Ett exempel på detta är ugglepapegojan på Nya Zeeland. För att den ska kunna föda upp sina ungar så måste det finnas ett visst speciellt bär i överflöd. Och det här bäret, ja det finns bara i överflöd ungefär var fjärde år. Så det är bara då som det är en idé för ugglepapegojan att lägga nya ägg och få en ny kull med ungar. Sedan människan har fört in nya rovdjur till Nya Zeeland som hundar, katter och råttor så har ugglepapegojan blivit ett lätt byte. Och därmed så har populationen ugglepapegojor minskat drastiskt. Antalet antalet ugglepapegojor som föds in i populationen sker väldigt sällan, medan då väldigt många dör på grund av nya rovdjur. På samma sätt så beror olika faktorer på hur många som flyttar in och hur många som flyttar ut från en population. Och det är framförallt konkurrensen om boplatser och föda som är det avgörande. Ett exempel är flyttfåglarna som de här gässen, som vi flyttar ner till sydligare breddgrader där det börjar bli kallt här uppe i Sverige. Där finns det då mer föda på vintern. Och på samma sätt, när sommaren kommer så flyttar de tillbaka till Sverige, för då finns det gott om föda här uppe. Ett annat exempel på ett flyttande djur, ja det är ju gnuerna som då vandrar jättestora sträckor på Afrikas savanner i jakt på ny föda. Och det som avgör där, ja det är ju hur mycket regn som finns. När det blir torrtider så torkar marken ut och då måste gnun ge sig ut efter nya områden och följa de regnområdena som då finns. En växt som en maskros, den har ju ingen möjlighet att flytta på sig själv. Så de som flyttar där, ja det är ju nästa generation i form av nya frön som då kan flytta till ett ställe där det till exempel finns gott om ljus. Individer som tillhör samma art är beroende av exempelvis samma sorts mat och samma sorts byggmaterial till sina bon. Därför uppstår lätt konkurrens som en slags tävlan om de här resurserna, då flera individer av samma art lever i ett gemensamt område. Denna konkurrensen kan också begränsa populationens storlek, det vill säga vara avgörande för hur många individer av en art som kan leva i ett ekosystem. Växter, de konkurrerar om ljus, vatten och näringsämnen i jorden. En växt som har sina blad i skuggan får mindre ljus än den som står i solen. I skuggiga miljöer satsar de växterna därför på att växa så högt som möjligt för att nå upp till solljuset. Djur konkurrerar om föda, som de här geparderna som då har gasellen som föda, men också boplatser och honor, som den här rödhaken. Många däggdjur, fåglar och vissa fiskar bildar revir under tiden för fortplantningen. Revir är områden som försvaras mot andra individer inom samma art. På våren sjunger till exempel rödhakehanen på bilden för att markera sina revir. Andra rödhakar som trotsar sången och överträder revirgränsen blir bortkörda. Det är endast de rödhakehanar som lyckas försvara tillräckligt bra revir som blir uppvaktade av honor och som får chansen att föröka sig. På så sätt begränsar revirbildningen antalet häckande par inom ett område. Fördelen med att försvara ett revir är att man får behålla maten och andra resurser inom reviret för sig själv och till sin egen familj. Det ökar chansen för att man ska lyckas mätta sina ungar. En rödhake försvarar inte sitt revir mot alla andra fågelarter.
De fågelarter som utnyttjar andra boplatser och söker annan typ av föda än vad rödhakarna gör, ja, de blir inte bortkörda i och med att de inte konkurrerar med rödhakarna. Olika djur har olika strategier för sin fortplantning. Elefanten och gorillan är exempel på jämviktsarter. De har små barnkullar med oftast bara en unge, fast med långa mellanrum, flera år emellan. En stor omsorg av barnen leder till en låg barnadödlighet. Elefanten till exempel tar hand om sin unge i flera år, och det är inte bara en elefant som hjälper till utan alla släktingar i flocken. Det tar lång tid innan de blir könsmogna, men de lever ett långt liv. De har ofta en stor kropp och hjärna, och en stor konkurrens inom maten gör att bara de bäst anpassade överlever. Populationen är ofta stabil, den ändras inte så mycket. Man säger att de här jämviktsarterna, de satsar på en hög kvalitet hos varje individ. Opportunisterna som råttan och grodan har en helt annan strategi för sin fortplantning. De får stora barnkullar med korta mellanrum, och en liten omsorg av barnen leder till en hög barnadödlighet. Bara 1% av de 3000 äggen som en grodhona kan lägga varje år överlever och blir vuxna grodor. De får en snabb könsmognad och kan få egna barn tidigt. De lever korta liv och har en liten kropp och hjärna. Det råder en liten konkurrens inom arten, och populationen varierar väldigt mycket. De här passar på när resurserna är goda. Och de satsar alltså mer på kvantitet, alltså på att bli många, än på kvalitet. Vissa år så finns det extra mycket blåbär eller kantareller i skogen. Och det beror på ekosystemets bärkraft, det vill säga hur många individer som kan leva i området. Det kan dels bero på abiotiska faktorer som temperatur, nederbörd och ljus. Blåbär exempelvis finns det gott om när det har varit en regnig sommar. Men det kan också bero på biotiska faktorer som antalet rovdjur, tillgången på föda och hur många boplatser som finns. På den nedre bilden så ser du en del av en gigantisk population med flamingos i en sjö i Östafrika. Och den här populationen kan bli så stor tack vare att under vissa delar av året finns nästan obegränsad mängd med föda. Man kan säga att just då så har bärkraften ökat i det här området. Men det här kan som sagt växla från år till år, men även under året. En art som invandrar eller implanteras i ett nytt område, som till exempel den tyska fälttaren i Sverige på 1800-talet, kan ha stora möjligheter att föröka sig snabbt, vilket du kan se på diagrammet. Arten har kanske få fiender i det nya området, och ett litet antal nykomlingar behöver inte konkurrera med varandra om födan. Populationen växer allt snabbare enligt en J-formad tillväxtkurva, som du alltså kan se i den första delen av diagrammet. Efter en tid så upphör tillväxten, och det ser du vid den streckade linjen, den svarta streckade linjen i toppen på diagrammet. Och i regel så uppnås en jämvikt mellan antalet födslar och dödsfall, så att populationen varken växer eller minskar. Tillväxtkurvan den planar ut och blir S-formad. Det kan vara tillgången på föda eller lämpliga boplatser som begränsar antalet individer till en viss nivå. Och man säger att populationen den stabiliseras vid den här bärkraften, alltså så många individer som kan finnas i ett visst område. Det kan också uppstå ett jämviktsförhållande mellan bytesdjur och rovdjur. Och inom många populationer så sprids dessutom lätt sjukdomar när antalet individer ökar. I vissa fall så övergår inte de J-formade tillväxtkurvorna till stabila S-kurvor, utan populationen fortsätter växa långt över bärkraften. När till exempel antalet fjällämlar inom ett område har ökat under ett antal år, så dör eller flyttar nästan alla lämlarna. Man säger att populationen kraschar. Bristen på föda kan vara en av orsakerna. Men efter en krasch så förökar sig lämlarna på nytt, och de här J-formade tillväxtkurvorna de avlöser varandra. Det är vanligt att insekter följer samma tillväxtmönster. När vintern kommer med kyla och näringsbrist så kraschar populationerna. De få individer som överlever till våren, ja, de förökar sig och ger upphov till växande populationer under sommaren.